Nu var jag i Guddehjälm för att filma höstfärger. Och är precis som i mitt vandringstips från 2015 skulle jag nu gå blå och gul vandringsled. Binda ihop dem så att säga. Ja, nu fanns inte gul vandringsled 2015, men stigarna fanns. Här finns bägge lederna med. Både den blåa, det är den gamla torpruinrundan, och så den här gula då, som är några år gammal. Jag börjar med den blå. De går ihop här en bit också här, så att de överlappar väl till den, så att sträckan blir inte riktigt om man lägger ihop de där två. Ja, bra. Nej, just det. Så är det. Båda vandringslederna mäter cirka 3,7 kilometer. Men de överlappar varann på några ställen. Det är ingen vild gissning att tro att det är ganska blött i terrängen idag. Den här fina bokskogen, ja, ädellövskogen, är skyddad som naturreservat sedan 2009. Längs den blå leden finns en del torpruiner att glutta på. Ja, även ruiner efter några gamla kvarnar. Ja, här har vi dem, kvarnruinerna. När jag gick här första gången 2011 fick man hoppa på stenar över här. Men på senare år har flertalet broar byggts längs med lederna. Inte helt överraskande så var stigarna ganska så blöta här och var. Här vid Hålls Lycka växer en jättebamsinkelgran. Ja, och så några välbevarade jordkällare. Här när man tagit sig över bäcken så går det blå och gul led ihop. Fint med de här flintabilarna man har snickrat ihop. Här kan man sitta och njuta i lövsalen. Titta, titta, ser ni ansiktet i det gröna? Nu följde jag gul led västerut, över fler broar. Nu tittar vi var jag befann mig. Och till nästa scen hade jag flyttat mig hit ner, till skidammen. Här är det lockande att fika. Men här drällde det av folk. Kanske inte riktigt framkommer i filmen. Jag fortsatte i alla fall vidare.
Den här platsen är inte heller så tokig. Ja, titta, blå och gul led. Nu var jag strax framme, eller rättare sagt tillbaka igen. Ja, vet inte om jag behöver säga att detta är en underbart vacker vandring.